Ja, det var i förra veckan som en promemoria skickades från ambassaden i Kabul till UD Stockholm då, när man konstaterar att en svensk medborgare sitter i regeringsställning i Afghanistan. Han är chef för då för det afghanska presidentämbetet. Det man kan konstatera är ju att det pågår ett folkbokföringsärende hos Skatteverket. Den här politikern har ju arbetat i Afghanistan i flera år, haft en högt uppsatt tjänst. Samtidigt är han skriven i Stockholmsområdet, och på Skatteverket ser man ganska allvarligt på det här då rent generellt, eftersom folkbokföringsorten är kopplad till möjligheten att söka ersättning från Försäkringskassan, att få pension inbetald, försäkringar och så vidare. Och hur har UD kommenterat det här? De säger ju att det är ju naturligtvis helt okej. Det är inga problem med att vara anställd i en utländsk regering som svensk medborgare. Däremot säger man att man kommer att föra vidare information till andra myndigheter. Jag ställde frågan om vad exempelvis Skatteverket och Försäkringskassan. Och de säger att det kan vara bli aktuellt att höra av sig till dem. Och vi kan, eller jag kan också då slå fast att det har ju betalats ut bidrag till honom då i form av föräldrapenning under perioden då han arbetade i Afghanistan. Mm. Och den här personen i fråga, har vi fått någon kommentar från honom? Jag har sökt honom på flera olika sätt men har ännu inte lyckats etablera kontakt.